Ni lärde oss att kritisera. Vi fick sjunga sånger om att rädda världen. Men när vi försöker kallar ni oss terrorister och slår oss med batong. Ni lärde oss att ta människor på allvar. Vi fick sjunga att alla var lika mycket värda. Men när vi försöker få något sagt kallar ni oss huliganer och slår oss tills vi blöder. En 5-årig anarkist hörs inte. En 10-årig anarkist stör inte. En 13-årig anarkist tas inte på allvar. Nu när vi är äldre och kan säga vad vi tycker, skjuter ni skarpt.